Nu ska vi gå över och lyssna på en presentation som heter XYZT, immersiva landskap. Lekfullt och interaktivt för hela familjen. Det här var en familjeutställning som visades på Värmlands museum i somras. En utställning i gränslandet mellan bildkonst och performance art. Det är Karin Åberg Wern som är utställningschef vid Värmlands museum som kommer att presentera det här bidraget. Varsågod Karin. Tack så mycket Per. Trevligt att få vara inbjuden till detta. Och få prata om den utställningsprojekt som vi visade i somras. Jag är då chef för utställningar och pedagogik på Värmlands museum. Och det är liksom Västernorrlands museum, ett länsmuseum. Och vi har som fokus för våra utställningar så har vi konst, kulturhistoria och dokumentärfoto. Så det är liksom grunden i den utåtriktade tillfälliga utställningsverksamheten. Sen genomgick vi för några år sedan en renovering av våra byggnader och i samband med detta så gjorde vi förstås också nya basutställningar. Då kan vi säga att vi snäppade upp ett steg när det gäller fokus på barn och ungdom. Och sen dess så har vi en lekutställning i huset som heter Sandbergs sagovärld. Som framförallt riktar sig till yngre barn. Men vi har också en basutställning som heter Framtidslabbet som handlar om våra hållbarhet och våra utmaningar i den som mer är tänkt för de yngre äldre målgrupperna, alltså när det gäller tonåringar och ungdomar. Vi började det här projektet för så där 2 år sedan. Dels med en inriktning generellt över året för att lyfta ett barnfokus och göra större satsningar. Och det här är en del det kan man säga. Sen i och med pandemin så blev det lite förskjutningar och så vidare. Men XYZT, som vi kallar den för, XYZT-utställningen och den utställning som vi har just nu med Stina Wersén är ett utslag av den här fokuset. Som ju också hänger ihop förstås med att FN-konventionen blev lag i Sverige och så vidare. Ska vi se om jag kan dela lite skärm här. Vad ska vi ha? Sådär, nu ser ni. In PowerPoint, va? XYZT Abstract Landscape. Det är då en färdig utställning kan man säga som vi har tagit hit. Och det kommer faktiskt inte från ett museum utan det kommer från ett kompani som arbetar i gränslandet mellan konst, interaktivitet, digital teknik och dans. Och de är baserade i Lyon och heter Adrien M eller Claire B. Adrien Modo och Claire Babin heter de egentligen. Som har gjort då den här konstinstallationen kan man så säga. Som består av flera enskilda verk. Så där ser det också ut när man kom till Värmlands museum sommar. Med en bild ifrån XYZT, den sidan och vår andra stora utställning just då, Matti Klenell. Utställningen i sig bestod av 9 olika installationer som man interagerar på olika sätt. Och vad gör då den här till en familje- och barnföreställning? Egentligen så passar den ju för alla åldrar. Det är lite grann som Stina Wersén säger att om man gör en utställning för barn så måste man göra det inom vuxna också. Men jag skulle vilja påstå det att det fanns en större förförståelse eller hur man ska säga hos barnen. Alltså, de gick ju igång i det här landskapet på en gång. Och de vuxna är liksom imprenerade med hämningar av olika slag och hade svårare att komma loss i utställningsrummet. Utställningen pågick ifrån 6 mars egentligen fram till 29 augusti.
Pandemin hade ju sina käppar i hjulet för oss. Vi kunde inte öppna förrän 17 maj, så att den stod färdig och väntade på publik i flera månader. Under den tiden så lyckades vi ändå genomföra några samarbeten med skolor här i Karlstad, bland annat i Sundsta gymnasium, så vi strax ska få se deras resultat av sitt arbete här. Men den här komponenten, som sagt, de har hållit på sedan 2011 då de grundades, och de har då sin grund i dans, akrobatik, i visuell kommunikation och digital teknik. Och man har också då utvecklat sina egna digitala verktyg som man använder sig av i sin konst. De har inte visats tidigare någon gång i Sverige. De har uppträtt någon gång på en teaterfestival, men man har turnerat alltså mycket både i Nordamerika och i Europa, och väldigt ofta i teater- och dansfestivalsammanhang. Man hade också en stor utställning på någonting som heter Gaieté Lyrique i Paris när vi började dialogen med dem. Kanske någon av er som deltar har varit där. Det är ju ett centrum för just ny teknik, kan man säga, i Paris. När vi började dialogen så var de först väldigt uppbokade med denna utställning och hade ganska fullbokat schema dessutom. Det ändras ju också en del under den tiden. Jag tänkte att vi kanske skulle kunna visa den här filmen nu, som ju då är gjord av ett program på Sundsta Älvkullegymnasiet, där en av våra pedagoger hade ett projekt med dem, och de besökte utställningen och sedan så gjorde de egna danskoreografier och sedan filmade det i utställningen. Så resultatet av det kan vi kika på i filmen. Och då får jag lämna här, va? Ja, precis. Ska vi se här. Är jag borta nu? Nej, det är jag inte. Nej, det är fortfarande igång här. Där, så.
Tack så mycket. Ja. Så där, den här filmen ger en ganska bra bild av hur det var att röra sig i det här rummet. Det var ju väldigt roligt att se hur besökare betedde sig, så att säga. Och som jag nämnde så var ju de unga och barnen var ju liksom full fart på. De tog sig an det här immateriella rummet med full kraft. Medan de vuxna var lite mer återhållsamma i början. Till skillnad från den förra presentationen som ju handlar om ett kunskapsinlärning, samtidigt så har den här ju inte den formen av inlärning alls, utan det här är ju framförallt en rumslig upplevelse, att man utforskar egentligen sina sinnen och sinintryck. Man rör sig med kroppen i den här digitala världarna, kan man säga, och det händer olika saker och man interagerar, påverkar de här på olika sätt. De beskriver själva den här utställningen så att den undersöker förhållandet mellan publik, konst och digital teknik. Och man gör det genom de här fyra dimensionerna, ni vet, som beskriver en kroppsrörelse i rummet X, Y, Z, T. Det horisontella, vertikala och djupplanet och tid för att ta sig an det här poetiska landskapet. Viktigt för oss var också det här att det var interaktivt och att det var någonting som man kan göra tillsammans. Den här mobila, föränderliga världen kan man interagera med både en och flera eller fyra stycken, upp till fem personer i en sån här installation. En hel familj alltså. Och som ni ser så är det ju verkligen en konstinstallation på det sättet. Det är ju helt abstraherat, helt svartvit. Den hade lika gärna kunnat vara färg, men det har ett konstnärens val att göra det helt svartvit. Och med de här linjära och bokstavselementet som ibland ramlar ner så man kan läsa någonting, ibland inte. Jag kommer från en bakgrund med konst och med arkitektur. Och kanske för mig också kändes det väldigt spännande att få se en sån här installation som ju faktiskt handlar om den rumsliga upplevelsen och hur vi tar in rummet på olika sätt med våra sinnen. Och att för att interagera i det här rummet så behöver man ju liksom ingen förkunskap. Man behöver inte vara flink med knappar eller med någon kontroll eller sådär. Utan det är bara att man tar steg in i installationen så händer det grejer. Alla här installationer har ju, eller verken ska jag säga, har ju olika namn. Och vi hade en broschyr som också ackompanjerade det här för mest för de vuxna egentligen, så de skulle känna sig lite mer hemma förstås. Den här just heter Skiftande mål. Inte alla, men några av installationerna hade också då ljud till sig här. Och ni tänker ett litet ljud som är mer som en bisvärm. Och här förvandlas ju personens rörelser till en man partiklar som svävar i luften. Och så man kan liksom fokusera och dra ihop eller man kan sprida ut dem. Så man rör sig och dansar kanske framför den här bilden. Eller verket. Den här är ju också en som appellerar till de visuella synintrycken och vad som händer. Det är egentligen bara, ni såg det också med dansarna, streck på golvet. Men vi uppfattar det som att det är vattendroppar som ramlar ner eller det är vågor som rör sig. Fem minuter till. Vad sa du? Fem minuter kvar. Ja, fem minuter kvar. En del av de här bygger på gammal teaterteknik, som den här boxen med dubbla speglar till exempel, som man då andade för blåste in i. Den fick vi modifiera en liten snubbla då under pandemin och använda en gummiblåsa istället med bokstäver som flög runt i ett litet rum så att säga.
Den här kallades för en äng av vektorer där det bildades en gång eller steg över ytan, bildades som ett slags mönster av strån som vajade i vinden. Det kan man i alla fall associera till. Jaha, ni kanske skulle ha haft den här. Det var ju också då en blandning av verk som var helt interaktiva, men en del som också var styrda, så att det var som sekvenser med filmer, med händelser som pågick och sen bröts av interaktiva delar, så att säga. Och vad är vitsen med det här då? Ja, de själv säger själva, det var väldigt befriande på det sättet. Vad de ville uppmuntra till i det här just det, så är det ju framförallt lek, lekfullhet, att prova och testa och leka. Och det har ju våra yngre besökare absolut ingen problem med. De var väldigt uppskattat på det viset. Och efter ett tag så brukar de ju få med sig sina vuxna. Kanske framförallt framför den här som såg ut som en, nästan som en skrattspegel. En digital skrattspegel kan man säga. Det tyckte ju även de vuxna var ganska roligt, så det blev en slags öppnare till resten av verken. Men många vistade sig här en stund, men gick ut och sen kom de tillbaka och körde några andra, eller testade några andra grejer som de hade tänkt på. Så att lek och reflektion är ju vad det här handlar om egentligen. Vad ska man säga här? Erfarenheterna från den här försöket, som var ju en ganska stor satsning för oss att ta hit en internationell company på det sättet. Men det här med interaktiviteten var vi otroligt nöjda med. Och det var någonting som alla egentligen kunde delta i. Det tilltalar också alla åldrar, unga som gamla, tillsammans. Och det var också en typ av utställning som man inte förväntade sig riktigt att man skulle möta här på museet. Sen har vi förstås några då, negativa sidor också. Kanske framförallt det här med tekniken var inte alltid med oss. Det var, även om de kom hit ett helt gäng och sätta upp det, så var det ändå känsligt. Vi hade en person nästan dedikerad halvtid för att fixa det, men det var ändå problem. Här rummet var då den här största, där man också kunde då få som en filmsekvens som man upplevde när man fanns inne i det här rummet. Jag tänkte också säga någonting om kostnader, för det kan vara lite intressant. Alltså, det kostar ungefär 200 000 i månaden att visa det här. Det är ju fördel att jobba med ett company som är valt att turnera på det här sättet. De har liksom fasta avgifter och allting. De vet vad som krävs. Det var liksom ingen diskussion egentligen om vad som behövdes för att få på plats. I runda slängar för den här tidsperioden så landade det på ungefär 1,7 miljoner. Vi förlängde också utställningen eftersom vi inte kunde öppna förrän i maj. Då så bestämde vi att förlänga den över sommaren. Ja, en del av de här interaktiva verken byggde också förstås på beröring. Och så det kunde vi lösa under våra pandemibegränsningar med hastighet och så vidare. Ja. Nu håller jag mig inom tiden, va? Ja, helt perfekt. Du, en fråga där. Hur skulle det, hur länge, det här var ju en typ av vandringsutställning då, ni hade den under en period. Hur länge skulle den hålla att ha kvar? Alltså, skulle det funka att ha det permanent, tror du? Eller? Ja, det skulle man då kräva, det skulle krävas uppdatering av tekniken, tror jag. Det här är ett verk som har 7 år på nacken, tror jag det. Den har uppdaterats kontinuerligt. Men den behöver de här, tror jag, de här perioderna av uppdateringar för att funka riktigt bra. Mm. Och det är klart, det kan man göra på en turné, så att säga, så har man ju en mellanperiod där man kan uppdatera. Mm. Men egentligen så är det inga krångliga saker, det är bara det att saker och ting förslits, helt enkelt. Mm. Just nu var det ganska lagom period som ni hade den på plats.
Ja, jag tycker egentligen att det var det. Det blev ju 4 månader ungefär som den var öppen för publik. Och det är ju riktigt långa här i Karlstad för vår publik. Mm. Jag var ju själv, jag var ju själv där och besökte den. Och det var ju väldigt alltså, sinnligt, mjuka rörelser. Det manade till rörelse. Mm. Ja, nej, men det var ju precis det som var vitsen, att det var en annan typ av upplevelse som alla kunde, om man vågade, kasta sig in i dem. Ja.